Oj, vilken vecka! Ungern och Turkiet verkar eventuellt fokusera på att släppa in Sverige i NATO. Lotta Engberg vill fokusera mer på sina barnbarn, vilket kanske inte är helt emot TV4 som ju vill fokusera på att spara pengar. VD Mattias Berg vill inte ställa upp på en intervju men skriver att det är ett... Den här fredagen gästas jag av ingen mindre än den bedårande mannen som beskriver sig själv som mustig, Mauri Hermundsson. Och som inte det vore nog kommer också en av Sveriges vassaste pennor, Oisin Cantwell. Det vi ska prata om idag, det är just vad Sverige håller fokus på eller vad Sverige borde hålla fokus på. Välkomna! Tack! Tack. Tackar, tackar. Vart ligger ert fokus denna dag, grabbar? Jag är lite orolig för Oisin. Han har suttit och jämrat här i hörnet. Han känns väldigt ofokuserad. Jag är inte ofokuserad. Jag är närmast livrädd. Här har vi världshistoriens kanske bästa programledare. Och min unge vän Mauri som är briljant, som jag känner privat, som jag aldrig har jobbat tidigare med. Alltså jag står i skuggan. Ja, men det blir väl en spännande dag det här. Det känns också som att du inte trivs i skuggorna. Nej, vill ju... jag vill ta plats. Ja. Ja, det ska vi låta dig göra. Och här är jag befordrad till min inkompetensnivå. Den saken är glasklar. För Svenska kyrkan i Arvika ligger fokus på säkerheten i alla fall. Något som har lett till att årets konfirmander inte kommer få åka på den traditionella resan till Stockholm. Vi har en annan terrorhot. En höjning till nummer 4. Det är ju mycket sorgligt att säga det, att vi vill inte, eller jag vågar inte heller, ta på det ansvaret att åka med andras barn och ungdomar till Stockholm just nu. Vi ska också säga att Arvikas pastorat är långt ifrån ensamma om att ha den här känslan. Det är 58% av svenska folket som är rädda för en terrorattack enligt en ny undersökning. Men om Arvika känner så där, ja, hur ska vi som bor i Stockholm känna, Mauri? Ja, men alltså man förstår ju att man är rädd. Alltså det tar ju kontakt med någon del av hjärnan som inte tänker så rationellt. Den typen av rädslor. Men alltså det är ju mycket större risk att man blir överkörd eller får någon cancer eller någonting och dör av det. Eller så dör man av ångest av att bo i en håla som Arvika. Det finns utrymme för alla möjliga sätt att avlida. Liksom. Terrorhot, gängskjutningar, LVU-kampanjer, koranbränningar. Allt det där, det gör ju såklart inte att Sverige är direkt mest poppis i klassen just nu. Det börjar nagga Sverigebilden i kanterna, och det är ju det vår nya undersökning också visar, att företagsledare faktiskt varnar och larmar för att en mer negativ Sverigebild kan tyvärr då etsa sig fast. Det Handelskammaren också är rädd för är att företag helt enkelt inte kommer vilja etablera sig i Sverige längre. Hur farligt är det med en negativ Sverigebild på riktigt, Oisin? Alltså, det är ju lätt att sitta här och skämta och raljera, men det är klart att Sverige befinner sig i en allvarlig situation. Det är klart att terrorråd nu var i för sig i Bryssel senast, men var riktat mot svenskar. 2 svenskar dog. Koranbränningarna, Säpo höjer hotbildsnivån. Vi har gängskjutningar, vi har sprängningar. Och där skickar internationella signaler, och det här är inte bra för Stockholm, för Sverige. Men jag tänker, den bilden som man ändå har haft av Sverige innan, har inte den cementeras tillräckligt mycket, eller går det så fort? Ja, alltså, vi ska inte överdriva. Det är inte så att Sverige har gått från liksom bäst i klassen till att nu är vi värre än liksom Afghanistan eller någon krigszon. Eller så. Så är det naturligtvis inte. Men långsamt naggas och anfrätts i Sveriges anseende. Det råder ingen som helst tvekan om. Men då är det väl tur att vi har den statligt finansierade turistorganisationen Visit Sweden som kämpar för att upprätthålla den goda bilden av Sverige. I veckan har de till exempel lanserat en ny kampanj där de fokuserar på de största och viktigaste frågorna för att Sveriges rykte utomlands ska fortsatt hållas gott. Det handlar om frågan om att Sverige och Schweiz inte är samma land. Leaders and citizens of Switzerland, we're contacting you regarding our mutual problem. Yes, this. It's time we make the distinction between our two nations as clear as day. Our proposition is as follows. First of all, Switzerland gets to talk about banks, and Sweden gets to talk about sandbanks. Switzerland will focus on mountaintops, and Sweden will focus on rooftops. Switzerland gets to promote loud noises, such as yodeling.
In return, Sweden gets silence and a lack of yodeling. Det här är ju fullständigt tondövt helt enkelt. Alltså, jag tror problemet här är att de har suttit och verkt fram det här under ett par, tre års arbete. Reklamnissar, PR-nissar, alla möjliga har varit inblandade. Samtidigt så sker de här koranbränningarna, gängskjutningar, så här, men de har redan sitt fokus. Och så landar de i detta fullständiga blahaj. Att vi blandas ihop med ett litet alpland, det är vårt absolut minsta problem just nu. Men vad skulle de ha gjort istället? Verkligen. Ja, men titta inte på mig, jag vet. Men du är så himla negativ. Va? Blanda inte in andra länder överhuvudtaget. Fokusera på det som liksom verkligen är bra med Sverige. Som att vi har en fungerande infrastruktur. Här funkar inte. När stadshuset är vackert. I Stockholm, Nordens, Venedig. Lite de här traditionella klischéerna helt enkelt. Men det känns också som det är värt att påminna om. Sverige är väl fortfarande ett av världens bästa länder att bo i. Om man nästan alla parametrar. Absolut. Och så glömmer man det. Absolut, absolut, absolut. Vi ska liksom inte överdriva och falla in i någon form av liksom dystopisk beskrivning av Sverige. Det känns som det finns någon sorts uppgivenhet. Mm. Och det känns lite läskigt. Ja, men kanske lite. Det är därför vi behöver Maurits mat. Ja, precis. Och oj vilken vecka. Ja. Och oj vilken vecka. Kul att Orsid efter 7 år fortfarande inte vet vad min YouTube-kanal heter. Nej, han försökte. Inte heter det Maurits mat i alla fall. Ja, men du håller på med mat. Typ. Ja. Ja, typ. Men att de fokuserar på stränder och takbarer i Sverige. Är det representativt, Mauri? Ja, jag kände inte igen mig att rooftop bars är en grej, eller är det bara, det visste jag inte ens om. Nej, inte jag heller. Det finns väl överallt? Ja, på ett sätt. Är det vår USP? Takbarer och stränder, det blir lite fucking jävla Miami vi befinner oss i. Fucking jävla. Här försökte jag vara lite, jag försökte vara lite nere med ungdomen. Men vilken USP hade du marknadsfört? Orsin Cantwell. Oh, wow, det är ändå snyggt. Ja. Nåja. Men det man undrar är ju också såklart vad turisterna som faktiskt har kommit till Stockholm tycker om Stockholm. What do you think about Sweden? I think it's very safe. I left my shopping bag on a bus yesterday. Yesterday we were walking in the street at night and we didn't feel like threatened or something. I'm going to pick it up. Yeah, they got it back for me, so very, very impressive. Yesterday we had a bike tour and we even left our bikes unlocked. The guide said it was okay, so we didn't feel like there was violence or crime at all. But also in our hostel, yeah, there is some people that look a little bit strange and you could feel like a little bit insecure, but only there. The rest of the city, it seems pretty safe. Do you feel safe here? I do. Yes, I do. I don't feel like threatened walking around, but I'll be going to Gothenburg tomorrow. De verkar ju ha det kanon. Jaha. De mår toppen. Ja, de mår toppen. Det var en som var lite orolig för att han skulle åka till Göteborg imorgon. Ja, det har han själv varit. Till Göteborg åker man för att dö. Ja, men det är bara spårvagnar som kör rakt ut. Det är helt fullständigt livsfarlig stad det där. Men jag tycker att det är en bra påminnelse för oss som faktiskt bor här och liksom fastnar i den här negativiteten. Att de verkar ändå tycker det är toppen här. De är jätteglada att vara här. De låser inte ens sin cykel. Vilken grej. 2028 så ska vi upp i den tidhållning som man faktiskt klarar av att ha i ett annat berg i ett land. Skit, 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 skit. Hur kan man ens hamna i skit? Och han är ju dessutom lärare till professionen, denne Fridolin. Skit. Sen Ulf Kristersson blev statsminister har han fått fokusera en hel del på NATO-processen. Men i veckan verkar det som att han helt har glömt bort hur jobbigt det har varit. Du har varit frustrerad som statsminister över Sverige och i Sverige över att man har använt och utnyttjat Sverige på det här sättet. Jag är aldrig frustrerad. Är du verkligen inte det? Nej, det är jag faktiskt inte. Jag tar en sak i taget. Men Orsin, frustrerad har väl ändå statsministern varit? Ja, men det är klart han har varit. Det här är ju liksom en evighetslång bänk. Det är som liksom en lågintensiv tandvärk som bara pågår och pågår och pågår och aldrig vill ta slut. Men jag menar, kolla Finland. De har väl liksom varit med nu sedan Gustav Vasas tiden. Det går så jäkla långsamt det här. Ja, men det gör ju verkligen det. Det är fullständigt bizarrt. Och nu ska vi titta på hur glad Billström var i februari i år
och hur han helt verkar ha tappat allt hopp när han var med i SVT-veckan. Det är ju en pastisch på den gamla affischen från Storbritannien under andra världskriget om keep calm, och så sätter man in någonting annat, och i det här fallet då keep calm and join NATO. I want one of those, som en ministerkollega sa till exempel. Det brukar vara en replik eller cool eller motsvarande. När det sista steget här inleds med att Turkiet startar sin process, så ser vi glädjande på detta, men vi tar inte ut några segrar i förskott, utan för oss måste allting vara klart innan vi kan göra det. Han har tappat hoppet helt. Han är så fascinerande töntig när han står, alltså på ett gulligt sätt. Ja, på ett väldigt mänskligt sätt. Gud vad man gillar honom. Ja, det, man gör faktiskt det. Ja. Men är det lite synd om Billström, Amri? Alltid. Alltså jag är beredd att, man vill väl bara ta honom till sin famn och hålla om honom och säga att det kommer lösa sig. Ja, han ser så vek och ynklig och nervös. Men som ett barn som kommer hem från skolan första dagen och liksom, mamma, de sa att min mössa var cool. Alltså så här, mina ministerkollegor tyckte att det var asfett. Nej, det var fint. Cool. I want one of those. En specifik detalj i våra mobiltelefoner har fått en hel del fokus den här veckan. Mauri, jag kommer nu be dig ta upp din, ser inte så rädd ut. Okay. Ta upp din mobiltelefon. Och det du ska göra nu är att bara söka på bilder i telefonen. Bilder att runka till. Ja, men gud, vilken jävla snuskubrik vi har att göra med. Alltså, det här är ju skamligt. Alltså. Ja, vi måste fort förklara poängen. Ja. Det är inte bara i Mauris telefon, vilket du väldigt gärna vill vara tydlig med. Nu, han är så, vem tror du har värst sökhistorik? Jag eller Orsin Cantwell? Bara utifrån. Jag vågar knappt svara på det, men jag tror att det är Orsin Cantwell. Jag hade träffat en man som osar mer liksom. Vi vill ju söka din telefon innan, men vi fick ju inte. Nej, därför att jag har kontakter med högt uppsatta personer. De har källskydd. Ja, det går bara inte. Och lite skamsökningar. Ja, naturligtvis. Men som du är inne på, Mauri, du är inte ensam om att ha en telefon som spelar en detta spratt. Gå in i sökfältet och så skriver du bilder. Vad får du upp då? Ja, jag vet inte om det är lämpligt att säga det. Wow, vad sjukt det. Inte barnvänligt direkt. Barn kan ju påverkas av det. Nästan att de kan få fel bild av hela människan. Jag tycker det är skönt att det kommer bilder att färglägga under. Det tycker jag är roligast av allt. Åh nej. Jo. Hej då. Var det någon som sa att det här kan liksom... Vad sa hon? Hon drog så himla långa, stora konsekvenser av det här. Ja, hon blev nervösa stackaren. Så står Aftonbladet där med någon kamera. Va? Så de blir påkomna med att liksom få fram ruggbilder. Jag menar, du hör ju själv hur det låter. Nej, det låter ju inte bra när du säger det så. Nej, det gör det verkligen. Du har blivit så mycket av en kändis. Du förstår inte längre hur vanligt folk har. Men allt detta verkar i alla fall vara ett mysterium. Ja. Varför det blir så här. Det konstiga är ju, det under var ju bilder och färglägga. Ja. Man hade kunnat tänka sig att det var bara de vanligaste sökningarna som hela Sverige har gjort. Men det kan ju inte vara de här två. Nej. Det kan inte vara alltså, det. Hallå, det är någon skämtare på Apple som har lagt in någon slags bugg. Vi jobbar också utifrån den teorin. För vi har kollat vad de vanligaste googlingarna är bland svenskar. Och det är inte det som Mauri fick upp när han sökte på detta. Eller svenska folket. Utan det är bilder på fjärilar. Va? Och bilder av henne. En tv-serie som folk söker på. Aha. Va? Mm? Alltså motsatsen till Orsins webbhistoria. Alltså du har aldrig googlat på bilder på fjärilar. Jag inte du heller. Har väl hänt, va? Kan väl uppskatta skönhet på ett sätt som du aldrig har kunnat göra. Men som vi har varit inne på, det blir ju väldigt jobbigt och det blir väldigt personligt när man går in och tittar på vad man har sökt på. Mm. Eller vad man har i sin telefon. Det vet han av alla människor, herregud. Det här lågintensiva baktaleriet som Mauri ägnar sig åt. Jag tror vi var kompisar. Men om ni skulle få tillgång till en persons mobil, vem som helst i hela världen, och få snoka fritt i den, vem skulle du vilja... Orsin Cantwell, herregud. Och se det mänskliga mörkret och bara fascineras. Wow. Orsin, vems mobil skulle du vilja snoka i?
Britney Spears, för hon är så fantastisk, knäpp och konstig och rolig. Jag följer henne på Instagram. Ah, vad jag följer du typ tre personer varav en är Britney Spears. Du är så liksom, du är så ung i sinnet på så många sätt. Jag gillar Britney, hon är väldigt mycket människa. Men om du ska ge oss en liten analys av Britneys Instagramflöde då, hur låter den? Ja, det är mycket, hon dansar omkring i någon form av bikini och liksom det är beacher hit och det är beacher dit och ja, det är knasigt och annorlunda. Ja, vilken målande och spännande beskrivning. Du bara befäster, du hjälper mig själv i min teori om ditt mörker. Är det sånt du sitter och kollar på? Om det här är mörker så det får man väl ändå säga att det är. En jävla människa som står och harmlöst dansar i någon bikini. Men det finns inte något spännande med en svensk krimjournalist runt 50 som sitter och kollar på de här britt... Liksom varför? Eskapism, tankeflykt. Ja, vi har en hel del att fokusera på nu. Inte bara Oisins Instagramflöde och eventuella sökningar. Vi ska också fokusera på att rädda Sverigebilden. Vi ska ro en NATO-process i hamn. Och vi ska också försöka hålla våra skamsökningar i mobilen utanför offentlighetens ljus. Så hur ska vi nu då lyckas hålla fokus på allt det här? Jag tycker faktiskt att vi ska hämta inspiration från ingen mindre än Ebba Busch. Och göra en tatuering som hjälper oss att fortsätta simma trots att vattnet är djupt. Jag har sett att några har kommenterat att de tycker att den är lite mörk. Jag tycker att den är hoppfull och en bra påminnelse om att fokusera på dit man ska, inte hindren på vägen. Precis, vi ska inte fokusera på hindren på vägen. Så då går vi härifrån och fokuserar på dit man ska. Lättnaden. Visst va? Fint slutord. Ja, eller hur? Tack. Hej då! Hej, hej. Hej då!